Mjukt, runt, beautiful liksom. Alltså, vi ska tänka hälsa, ta hand om. Men du, då tycker jag en vacker BH för runda sköna former. Åh, så fin. Och den här ska jag tipsa mamma om. Åh, den här snygga vill jag ha. För vinter alltså. Åh, vinter, alltså höstmys. Oj, frissan. Snyggast, baby beautiful.